verkar glömma om och om igen är att människor dör redan idag. Och då är det inte främst i Kalifornien jag pratar om. De som drabbas och kommer drabbas värst är som i vilken annan kris som helst. De fattigaste, de mest sårbara. De som redan drabbas hårdast som det är. Det är framförallt människor i utvecklingsländer, oftast kvinnor och barn. Eftersom att de redan befinner sig i de mest utsatta positionerna. FN förespår att upp till 1 miljard människor kan vara klimatflyktingar år 2050. Hur långt ska det behöva gå för att vi ska våga börja ställa de obekväma frågorna? I Sverige lever vi som om vi hade 4,2 jordklot. Vårt årliga genomsnittliga koldioxidavtryck per capita är cirka 11 ton, om vi inkluderar konsumtion. Jämför det med Indiens 1,7 ton per person eller Kenias 0,3. Vi svenskar släpper ut i genomsnitt lika mycket per person och år som 110 människor i Mali. Om det då är sant som många i västvärlden säger att, citat, vi är för många människor, slutcitat, så är det väl i så fall sådana som vi som är problemet. Och inte den överväldigande majoritet som faktiskt lever inom planetens hållbara gränser. Fast min erfarenhet av sådana argument är att de oftast bara används som en ursäkt för att vi ska kunna fortsätta leva som nu. Klimat- och hållbarhetskrisen är ingen rättvis kris. De som lider mest av dess konsekvenser är nästan alltid de som gjort absolut minst för att orsaka den. Och rättviseaspekten utgör själva hjärtat i Parisavtalet. Rikare länder har skrivit under på att de ska gå före. Det betyder att utvecklingsländer får en större andel av vår resterande koldioxidbudget för att kunna höja folkets levnadsstandard och bygga infrastruktur som vi i industriländer redan har. Som till exempel vägar, sjukhus, skolor, elektricitet, avloppssystem och rent dricksvatten. Efter besöket i Paradise kör vi vidare mot kusten. Vi ska få övernatta i ett litet hus i anslutning.